Stort grattis först Elias. Tack så mycket. Du tappade någon matchboll där innan. Vad hann du att tänka då? Jag tänkte många tankar just då, men jag vill se det positivt. Jag ska tänka på det senare. Nu ska jag bara njuta. Som jag frågar om känslorna efter att du satte matchbollen. Ja, jag visste inte vad jag gjorde. Jag måste se på video vad jag gjorde än, så jag kommer inte ihåg. Vad säger du om matchen då? Kvaliteten? Ja, jag höll min taktik helt perfekt och varierat spelet. Men jag trodde på mig själv. Det är det viktigaste. Och du trodde mer på dig idag än vad du gjorde förra året va? Ja, självklart. Mycket mer. Har du redan hunnit tänka på nästa motståndare? Ja, jag ska duscha och stretcha ner och ta massage och sånt. Sen får vi börja tänka på den matchen. Sen blir det YouTube. Ja.